Nu ska det bli dags för ett gäng som inte kunde bestämma sig vad de skulle skriva. Erik fyller 18 år och har fått körkort. Bandet består utav, nu ska vi se, det är det som är det underliga. Trummor, Moby Dick. Sång, Bicycle Repairman. Synt, Race Car Harry. Och bas, Larry Puka. Eller Puke kanske det står, det betyder någonting helt annat det. Och på gitarr, nyligen frisläppt, Hans Scheike. Och ni förstår varför. För gänget piskar Jesus, de här heter nämligen Whip Me Messiah. Hello. Det här behöver vi inte. Brams. Är ni klara? I remember it well, I was just about three. And my dad said, son, what do you want to be? Ring no bell, but I said, daddy, I'm a bit too young, what do you want from me? I'll be your heaven.
do it. Thanks a lot.